är frågan vi ställer oss i Nyhemshallen denna fredagskväll. Sebastian Palmqvist mot Robin Nilsberth i en första teckning som ju hämmar honom. Det är ganska så tydligt här ute. Minns ju till exempel Eriksson bara sprintade förbi Hedlund i senaste matchen. Här står en pass. För Gadevik i mål! Mullsjö tar ledningen med 1-0 efter 10.54. Det är Hedlunds passning som hittar Kim Garnevik. Han har varit vassare i slutspelet. Det här ger honom första målet ikväll. Han nämnde Nilsberth som en matchvinnare och han har också tre assister inblandade i 3 av 6 mål under ordinarie tid för Storvret. Åström till Sjögren. Ah, jättevaket från Sjögren. Vilken passning mot Nilsberth, och det är kvitterat. Supervaket från det här slutspelets bästa poängare, bästa målskytt. Men hemma i Mullsjö, Gustafsson ställer till lite för sig, inget frislag. Garnevik nyper till på returen, så är det mål. Klintsten klarar i ett första läge, men bollen studsar in i nätet för ett 2-1 mål för Mullsjö. Sjögren ska vara vid bollen, Nilsberth positionerad från därifrån, han gjorde 1-1. Här serverar han Åström och då är det Knuta som täcker. Speed från Garnevik, här kommer Wille Knutas mot Klintsten i mål! Mullsjö har 3-1 i Nyhemshallen. Dragningarna kommer från Wille Knutas. Vi ska med oss där. Knutas är ju en vikarie just på den positionen som Sakell kanske annars skulle ha haft. Och kör på fortfarande fast han knappt kan springa. Ja, vi ser avslutet från Saug. Här kommer kontringschansen. Eriksson har med sig Arén. Eriksson i stolpen på returen i mål från Hampus Arén. Snabb och viktig reducering från Storvretan när det kontras. Det är med mycket hjälp. Karlsson och Dagman! Det är målexplosion i mittskiktet av den här andra perioden. Dagman med det senaste för 4-2. Sarenius in för Saug. Malmgren ser sugen ut och kommer skottet från Malmgren i mål! 5-2 för Mullsjö! Oskar Malmgren! Ska Gustafsson kunna ändra på det? Tar den in och tappar bollen, då har han en lyckosam studs här, Gustafsson. Jag vet inte vem den tog på den här ryran av spelare framför kassen, men det är i alla fall ett reduceringsmål. Simon Karlsson får en yta, vänder runt. Åh, Klintsten tappar in 6-3. Klintsten tappar in bollen mellan benen. Sundstedt till Arén. Jobbar för Storvretan såklart när de får göra det här målet. Reduceringen, och får lite, känner att de får lite bett på Mullsjö och så bra. Åh, titta på Tobias Gustafsson, hörni. Han visar oss här. Där visar han verkligen bettet. Han slår in den i bortre. Är Tobias Gustafsson nyckeln till kontakt i det. Ja, det gör man bra här, Malmgren. Räddning Klintsten. Samuelsson ut med passning. Winroth, Sjögren finns på bortre. Winroth tar det själv. Oj, vilken individuell prestation från Niklas Winroth. Det är reducerat 5-6. Hampus Arén. Rörelse finns centralt. Vad ska man sätta upp? Det ska bli Nilsberth. Ny skottäck från Eriksson. Johansson gör sitt första byte här i tredje perioden. Ingen åtgärd för högklubba. Här kommer Eriksson i mål! Eriksson kvitterar för 6-6, precis som han gjorde tidigare i matchserien. Då var det 6 sekunder kvar, nu är det 56 sekunder kvar när han ger 6-6-läge. 5 sekunder för Nilsberth som tar sig in framför mål. Sjögren, bollen upp i luften och då får vi inte mer från ordinarie tid. För tredje gången i matchserien mellan Mullsjö och Storvreta så måste vi ha förlängning för att kunna kora en segrare. All minuten lite dryg kvar, det är Sjögren numera som ska styra det hela. Gustafsson till Eriksson. Stenberg kvar från mål, smyger upp bakom backarna. Gustafsson, Sjögren, Nilsberth och Nilsberth till Eriksson. Stenberg i mål! Ja. Storvreta är i final! Och vem om inte Henrik Stenberg från sin position framför kassen är det som skickar in 7-6. Både med klubban och Nilsberth på bollen och in Henrik Stenberg. Man hamnar... Och Mullsjösäsongen är över.